Okej, Per-Johan Axelsson, Frölunda. Vid den här tiden på året så brukar du göra dig redo för NHL-spel, men inte i år. Berätta. Ja, i år då. Jag har varit på is nu i 2 månader nästan, känns det som, men det blir lite annorlunda. Du, varför blev det hemflytt till Frölunda? Ja, jag tyckte det var bästa alternativet jag hade. Det fanns väl några klubbar där borta, men jag hade inget jätteintresse av att flytta på mig. Jag tyckte att det var bäst att flytta hem. Det var Boston eller Frölunda som gällde? Ja, jag hade väl kunnat vara väl någon annan klubb där borta, men jag tyckte i slutändan så var Frölunda bästa alternativet. Hur har det varit att komma hem då? Ja, det är en liten omställning. Åh, herregud, ursäkta mig. Så går det när man äter chokladkaka. Nej, men alltså, det är skillnader. Speciellt i hockeyspelandet. Det är ju stor och liten rink är faktiskt en enorm skillnad. Nu kanske det är jag som är lite gammal, men jag har känt stor skillnad. Men det börjar komma, så det ska nog bli bättre och bättre ju längre året går, hoppas jag. Vad hoppas du kunna bidra med i Frölunda? Ja, rutin hoppas jag. Och sen, alltså, det blir ju hårt jobb som allt annat. Kan vi nästan, jag kommer inte göra 100 mål, det kommer jag att göra, men hårt jobb och lite rutin. Januari var du ju känd som en väldigt skicklig defensiv spelare. Är det någonting du har utvecklat under åren där borta, eller var det så redan när du kom över att du var en typisk sån rollspelare? Ja, det var väl egentligen den här rollen jag fick där borta, men jag var ju bra, jag hade ju Lasse Falken några år här och han var ju defensiv coach, så jag var ju väl skolad av han. Så han har hjälpt mig mycket på vägen, men sen fick jag ju den rollen där borta, så den har ju säkert utvecklats lite eftersom jag har varit där borta så pass länge. Du har ju faktiskt en bror i Timrå. Hur kommer det att bli att möta Anton för första gången, antar jag? Ja, jag förmodar att han kommer yoga med rätt bra. Det blir första hemmapremiären också, så det ska bli intressant, det ska bli kul faktiskt. Du, det är många tippar Frölunda som guldmedaljörer. Hur ser du på den pressen som det innebär? Ja, press ska man ha. Alltså, idrott på den här nivån, då blir det alltid press. Det är bara att hantera. Det ska man förhoppningsvis vara van vid nu efter så många år. Så det är inget som stör i alla fall. Hur ser du på ert favoritskap? Ja, alltså, favoritskap ska vi ha med att det laget har på papper. Sen är det ju på isen vi ska göra upp om det.